Ja, jag heter Walter Risberg, jag är 21 år gammal, helt Vasabo och har studerat här i Yrkesakademin. Vill du berätta om din studieväg? Absolut. Från högstadiet så valde jag att jag kommer hit till Yrkesakademin och läser el och automation. Sen valde jag också kombi och sen på tredje året så tänkte jag att jag hörde en möjlighet att man kan få läsa till Novia, Yrkeshögskolan, elingenjörlinjen som ska passa bra med studierna att fortsätta sen efter YA. Men sen där lärde jag mig att det här är inte kanske en bransch för mig, att det är inte, jag tycker inte, och det var nog en bra val att jag gjorde. Annars skulle jag kanske ha valt första året fel efter YA. Vad gjorde du direkt efter YA och du blev klar härifrån då? Sen jobbade jag i 2 år. Jag jobbade vid två olika företag och som elmontör helt inom branschen. Och sen, vad heter det nu, var jag i militären också däremellan. Det blev genast rakt efter YA. Och sen nu i på höstas så tänkte jag att jag vill fortsätta att studera. Så sen på våren skrev jag inträdesprov och det gick faktiskt väldigt bra. Och vart sökte du då? Du skrev inträdesprovet. Jag sökte hit till Vasa, till Hanken, Just det. ekonomi. Och nu går du första året då. Ja, första året, och det har nog, det här några månader här vi har haft, så det har nog gått väldigt bra. Vad har du haft för nytta av dina studier på YA, YH-leden? Bästa nyttan kanske, som så här rakt jag kan säga, är det att jag har ett jobb. Jag kan jobba när som helst. Jag kan få fast imorgon om jag vill och jobba. Och sen just det här kombi, så det gav sån där att man måste läsa och det finns som eget arbete som man måste göra. Så inom Hanken faktiskt, det har hjälpt mycket mig. Du sa att du hade jobbar också. Var jobbar du? Här i Vasa har jag jobbat som linjemontör på Ravera och sen har jag jobbat vid Bravida också. Vid Ravera jobbar jag ett år och vid Bravida också ett år. Och det är helt inom branschen har jag jobbat. Det var nog som, det var mitt ämne, men nu kanske om jag tänker framtiden så jag kan inte tänka mig själv ut det här på fältet och koppla någon dosa. Så det är inte kanske något för mig. Okej. När det här, då du jämför studierna på YA jämfört med studierna på Hanken, ser du några likheter? Sådär, om man jämför kombi så där ser man just det där självarbetet. Men kanske inte det här yrket så det kan inte kanske jämföras så mycket, att det är nog helt annorlunda där. Att det är inte så praktiskt på Hanken. Nå, vad skulle du ge för råd och det här åt andra unga nu som står inför sitt yrkesval och inför framtiden? Jag skulle nog säga att om ni är intresserade av något bransch som el eller maskin och metall eller något liknande så kör på det. Efter det kan du välja ett helt annorlunda bransch som jag har gjort. Att ni ska tro i dig själva och man faktiskt kan göra vad som helst om man bara vill. Som själv så hade många som sa att du kommer aldrig att slippa till Hanken, att det här kommer inte vara en bransch åt dig. Men här sitter jag nu.